Klingond med Jubel i morgonpasset i P3. Det är Jonathan Unge som är här och hänger med oss. Och nu har... God morgon, god morgon. Det är även... Vad heter vi? Konti och David. Ja. Du heter Martina. Ja, exakt. Jag skulle bara klargöra vilka som är här. Ifall man slog på precis och vilsen. Nu under nyheter och musik så har det på något sätt låtsas beställts en semesterresa åt Jonathan Unge. Det var lite på ditt initiativ, David, tyckte jag. Ja, nej, men det var väl lite så här, vi tänkte resor. Mm. Det är billigt nu, Ukraina lär ju vara lite billigare. Mm. Kollade priserna mest intressant. Precis, din tes var att det stod billigt. Ja. Ja, exakt. Ja. Det var väl lite, och då, för 5 000 så kan man få en city weekend. Ja. Vart då? Ganska bra. Odessa. På Krimhalvön. Ja, och då, det finns ett uttryck som heter When there's blood on the street, buy property. Är det då? När det är kris köp, då är det asbilligt. Och David tänker likadant, fast han tänker då city-paket. En liten long weekend till dig, tänker han ju det här då. Men det finns ju såna här äventyrs, eller jag vet inte ens om det heter äventyrsturism, men så här krigsturism, att det finns folk som åker ut till alltså sådana här oroliga områden. Ja, och så här. Precis. Det finns ett ord för det. Jaha, inte efteråt, utan så, när det händer. Pågående kris. Ja, jag vet. Jag får mig att vi har pratat om det. Nu har i Israel så har de anordnat lite resor, att man liksom får stå på en topp och titta på striderna som pågår i Syrien. Och så är det ändå liksom, det är ändå, man kan bara stå där och kolla på striderna och sen ta några bilder. Och sen är det ju bara, vad är det? En kvart till beachen. Ja. Ja. Man lägger det bakom sig, sola, fruktansvärda resor. Drinkar, det är verkligen tvivelaktigt alltså. Men det finns ju folk som gör det här, det är ju det som gör det så jävla. Det som är så bra med Israel, liksom, att det är nära beachen, det är nära, vad heter det, bra uteliv och goda restauranger och liksom ond bråd död. Allt på liksom så ett litet allt, område. Allt i ett paket. Ja. Jobba inte med marknadsföring för Israelresor. Nej. Men vi drömde oss bort och vi fixade en biljett Stockholm Odessa. Vad gick det på? 2,5 2,4 och ändå 2, fint 4. Hotell då, tyckte jag att ni la lite till på. Femstjärnigt. Men fan, gör man i Odessa? Jag tänker på Odessa Files. Jag vet inte ens vad det är för någonting, men det var det första jag tänkte på. Det är en gammal fin stad på Krimhalvön. Ja. Ligger nära Svarta havet? Ja. Hotellet var vadå, 5 kilometer från Arcadia Beach, som är den bästa beachen då. Och 18 bästa kilometer beachen till stan, tror jag, va? Och till centrum här. Ja. 1,8. Ja, 18 kilometer är skitlångt. Ja, det är för långt. Det är för långt. Alldeles för dyrt. Så kollar vi upp en restaurang, Sofis Café. Ja, där, jag har ju hela tiden följt er diskussion med ett halvt öra. Ja. Och där var det också mycket snack om att det är kulturella skillnader på mat och skålar, eller vad? Vi kommenterade bröd i en soppskål, och då tyckte vi såhär, vi ska väl inte döma dem för det, men tänkte på att varför är korg relevant för, alltså bara för att vi har växt upp med det. Ta och kliv ur din egen kultur ett tag. Ja. Sätt på dig ett par andra glasögon och titta igenom dem. Men visst reagerade vi lite på att det var tung inredning. Ja, det gjorde slavisk. Beskriv en tung inredning. Det är lite mycket av för allt. För det kan misstolkas. Mycket guld. Ja, tunga draperier. Det är mörkt träslag. Mm. Heltäckningsmatta. Det är ett bord för mycket. en soffgrupp för mycket. Vilket rysch, pysch. Behöver inte vara 3 sängar. Nej. Eller? Nej. Jag måste nästan säga att jag kan, så som du beskriver det, gillar. Ja, det känns, okay. Ja, men jag gillar att stora, tjocka, så att man känner sig instängd. Alltså, okej, det tycker du om. Ja, så att det låter ljudisolerat och allting är lite dämpat. Mm. Som att det är bara du och det här är din pyttelilla slice of life. Bara du och en själv. Hur var det på din lyxresa på Maldiverna? Hade ni en bungalow då? Vi hade en beach bungalow. Som låg ute i havet? Allting låg precis vid stranden, för det är en ö. Ja. Så att allt, men var det de som man har sett som är på pålar ute i vattnet? Nej, de kostade 3 gånger mer än allt. Är det så? Vad är det på stranden? Våra var på stranden, allt ligger på stranden. Okay. Eller så ligger ute i havet. Men våra var på stranden, och sen finns det olika nivåer ute av strandboende. Du kan ha, som vi hade, basic bungalow. Så får du all inclusive mat och dryck. Allt kan inte ligga på strand. Jo, det är en ö. Och då finns det bara en... Jo, men ö. Essing är också en ö. Alla bor inte vid stranden. Men det är väl inte mitt fel att de har designat det så att alla inte kan bo på stranden på Essingön, eller hur? Jag säger bara hur det funkar på Maldiverna. All right. Alla bor på stranden. Alla bor på stranden. Det finns ingen mitt. Nej, det finns en mitt. Men inte fan är det någon som bor där. Nej. Eller jo, det fanns en Sultan Villas var i mitten av ett buskage. Man ser bara en skylt och sen är det stort jävla buskage som täcker för allting. Och där, enligt det som vi lyckades googla oss fram, för vi var nyfikna på
vem bor där och varför? Losers. Har man en egen liten pool? Ah. Så det är väl typ om Brangelina vill åka till Maldiverna och liksom ta del av och vara helt ensamma. Ah. Men ändå inte. Nej, jag förstår. Men då där bodde inte ni. Nej. När du hade all inclusive, gick du fram till buffén och tog en liten bit av allt? Japp. Självklart. Förutom det som uppenbarligen såg äckligt ut. Ja. Du nibblar lite. Ja, mycket nibbla. Man nibblar ju mycket på sig efterrätterna. Och det som jag blir jätteimponerad av är varmt klimat, mycket insekter tänker man. Mm. Nej, de har ju tänkt på det. Hur har du då? Ljus. Doftljus som tar bort alla små saker som gillar godsaker. Ja, okej. Okay. De tycker inte om vanilj. Doftljus. Nej, myggorna säger nej, det ska vara blod. Ja. Hade det varit blodljus, då jävlar mycket insikter. Ja. Men, insikter, härligt. Ja. Jag undrar om de också hade besprutat med något gift för att få bort dem. Säkert, men det smakar det säkert. Nej, vet vi inte. Alls, nej. Men alltid på stranden, alltid på stranden. Och det är sån här korallstrand så att den blir aldrig varm någonsin. Börjar bli sugen, Jonathan, eller? Såg du någon fisk? Japp, jag såg hajar, jag såg stingrockor, jag såg rockor, jag såg sköldpaddor, jag såg vad heter de där? Clownfiskar. Jag såg någon kunggrejsgrejs. Jag tog dykassert. Alltså det var en semester som hette duga. Det var som att vara med i The Bachelor, fast jag redan hade bestämt mig för vem jag ville vara med resten av mitt liv. Mm-hmm. Exakt så var det. Mm-hmm. Det låter jag. Mm-hmm. Det var som The Bachelor utan haremet. Det var så tråkigt. Efter final, det var den resan som man tar när man faktiskt har lärt känna varandra. Vinnarresan. Ja. Så var det. Det var en segerresa. Ja, okay. Gick runt och high-fivade folk. Är det någonting för dig att göra en sån Maldiverna-resa? Mycket barfot också skulle jag veta, Jonathan. Kanske, men nu har jag ju som sagt bokat Odessa. Det är Odessa för dig nu, precis. Ja, och det kommer, det låter ju också väldigt kommer fler år. Härligt, absolut. Jag vill åka till Georgien också. Jaha. Messerschmitt har hört av sig och skriver: men sluta, Odessa ligger inte på Krim. Gör inte. Nej, ni tänker på Jalta, gammal kurort. Vad sa du? Jaha, för dum jag. Jalta. Okej, men Odessa ligger på Jalta. Nej, Jalta ligger på Krim. Och där är Jalta jag åker till. Var ligger Odessa då? Nära Svarta havet tydligen. Vad det jag sa sen. Ja, för Messerschmitt har inte sagt att jag hade fel. Vilken tur att det här sas innan jag tryckte på boka-knappen. Ja, det var tur. Du har inte tryckt på den än. Nej, okej. Okay. Men åk till Maldiverna istället. Nej, Maldiverna det... Jo, men du förtjänar Paradise, Jonas. Men varför längtar du bort så himla mycket? Vad är det som ligger och underminerar det här? Det här bortlängtandet. Vad är det för någonting? Är det allt ansvar du försöker fly ifrån? Vad är det för någonting, Jonathan? Du bara skrattar. Ja, men först var det du som frågade. Vill du åka någonstans? Det var faktiskt, du var så pådriven med det här. Du var faktiskt det, David. Det var jag. Ja. Ja, men det var ju för att jag såg att du längtade efter någonting. Du är så konfrontativ. Är det? Ja, och hitta på de konfrontationerna. Och nu har han sett i dina ögon att du längtar bort. Vill du ha en kopp kaffe, säger du. Jag bara, vad är det här med att du måste ha nikotin hela tiden? Hur mycket kaffe kan man dricka egentligen? Jävla sätt. Vad är det liksom rymmer ifrån? Vad gör du med det ifrån? Jag är ju rymt i Stockholm nu. Jag har ju sittehelg i Stockholm. Sittehelg i Stockholm? Ja. Ja. Jag ska har du planerat göra in? The whole shebang. Oj, vad innebär det egentligen? Jag ska gå på Vasamuseet. Ta kort. Skansen. Och Skansen. Och inte, mer. Inte nya medeltidsmuseet tycker jag ska bli intressant. Ja. För jag har inte varit där sen de restaurerade Slottsbron. Kungsbron, vad heter den? Jag har ingen aning. Slottsbron. Uh-huh. Okej, okay, så de tre. Vad har du mer? Ja, sen så... Kaknästornet, ja. Det var ju länge sedan. Kan inte du skaffa en blogg? Jo. Kan inte du göra det? Att du bara tar kort med dig när du står framför olika sevärdheter. Jonathans resor. Ja. Det kanske är ett program på P3. Och sen så ska jag hitta något litet mysigt café i något valv i Gamla stan. Det är nice. Mysigt. Med vispgrädde. Men vet du vad jag kom på? Eftersom du inte vet exakt vad du ska göra för någonting i framtiden. Nej. Så kommer jag på vad du eventuellt skulle kunna göra. Är det tid för det nu? Eller sen? Håll på det då! Spännande!
Ace Wilder med Busy Doing Nothing. Innan var det något, det var Taylor Swift med We Are Never Ever Getting Back Together. Och innan de här två låtarna så lades det upp något snyggt. Ja, ja exakt. Nej, men så här, vi var ju på, vi hade ju en vad ska man säga, företag eller AV lunch här för någon dag sedan. Ja. Mm. Du var inte med. Nej. På det, Martina, och Jörgen var inte heller där. Drack men, ni? Ja, det dracks lite grann. Ja, vi, herregud, 11.30. Så ja. Bachelor var över. Vad sa du? Bachelor var klart. Ja, precis. Ja, Bachelor var klart. Vad kan man göra då mer än att supa? Nej, men då var ju bättre, lite högre uppsatta chefen var också med på den här lunchen. Mm. Vad gör du för någonting, Valta? Jag är lite varm. Fläktar du din arm för att du tycker att den är varm? Ja. Du fläktar alltså din arm med din hand för att du tyckte att... Ja, för att jag har ingen, jag har ingen solfjäder. Nej, nej, det är klart. Glömde att jag frågar så dumt. Det gör du och du varm. Du bara nej, men likadant. Det var bara det att jag aldrig sett ifrån den här... Det. Han lämnar inte hemmet utan solfjäder, David Reed. Men varför använder du handen sådär när det finns solfjäder, dumskalle? Men då börjar vi bolla på ett nytt program i alla fall. Jaha, okej. Okay. En ny programidé som vi kallade Nötter i P1. Just det. Och det är att man ingående liksom så här, man gör ett program, en hel programserie om nötter. Och så i varje program så kanske man har en nöt som man går till grunden med, till exempel hasselnöt. Och så går man till grunden, eller jordnöt eller whatever. Alltså, så kan man ha julprogram, åka runt i stugorna, kolla vad har du i din nötskål på julafton. Ja, och du vet, hela den grejen. Vad är den nya nöten i nötskålen på julafton? Hela, alltså du vet, finns det ju mycket som helst att ta. Ja. Så som jag minns det så sa vår chef då, Thomas Granryd, var han också full då? Han är fram- nej, de drack vatten. Nej. Han sa, och jag vill inte lägga ord i Thomas mun, men det är det bästa jag någonsin har hört. Briljant. Mm. Och mycket skratt var det. Mm. Glada tillrop. Ja. Mycket, men ja! Och en lättnad över att slippa tänka ut själv. Och då var det så bra, för att då pratade vi om det, och sen så blev det så här, det kanske inte... Alltså man gör det superseriöst under hela programserien. Som att man skulle göra ett program om nötter på riktigt. Man lägger det i humortablån. Och sen så är du programledare för det, Jonathan. Mm. Känner inte det någonting som superlockar dig? Det var inget, jättestort svar. Nötter i P1. På det. Det var mer... Ja, här bara bollar jag upp förslag eftersom du hade svårt själv att komma på projekt och göra saker. Här hittar jag ett projekt, applicera dig på det, du är missnöjd. Ja. Då varför ska jag komma med några fler förslag? Jag borde ha sagt så här, det var ju taskigt. Jag hade ju sagt att jag behövde liksom någon som ger mig, som säger, ger det, här, uppdrag. Det här ska du göra. Och så. För du är lite svårt att dra igång saker själv. Hade du hoppats att det var ett projekt som var bra? Ja, och inte det här. Vad menar du, Jonathan? Det blir ju bra om du gör det. Ja, men för att jag blir lite besviken, för det lät som att du hade något så förbannat bra men på gång. Och jag kände såhär, vad är mitt nästa steg? Och så kommer den här idén om nötter i P3. Vad är det för något som du motsätter dig med nötter i P3? Ja, men okej då. Vi kör på det då. Du har ju inget annat. Nej, jag var ju faktiskt biggest comfy choosers. Good choosers, exakt. Ta skeden vackert i mun, eller vad heter det? Alternativet är ingenting. Nej, men det är klart att vi kör på nötter. Ja, räkningarna måste betalas. Ja, visst. Har du någon favoritnöt? Ja, det har jag. Först kan jag börja med att ta upp den nöten som jag inte är säker om det är en nöt, men som jag aldrig riktigt gillat, och det är pistage. Mm. Varför då? Speciellt inte i glass. Vidare, mandel, jättegott. Hasselnöt, uräckligt. Ja, helt poänglöst. Det smakar ju bara bäst. Poänglöst. Nej, men hasselnöt är jättebra i choklad. Men det är inte när man öppnar en nöt. Nej, men som nöt i sig så är det inget bra. Men jag ger er att det funkar i glass. Mm. Och liksom som krossad då, som nötkross i olika rätter. Hur skulle du puffa för det här programmet? Valnöt gillar jag inte heller speciellt mycket. Jag kan också tycka att den har en liten besk smak. Mm. Funkar dock i sallad. Och sen så den nöten som jag kanske tycker allra mest om, och det är alltså paranöten. Den är ju fantastisk. Är det för att det låter som para? Ja, för så tycker jag att den smakar lite kokos. Mm. Lite lika i konsistensen nästan. Och kokos. Och sen så, nu kommer en liten berättelse från när jag var ung. Så jobbade jag på Skansens akvarium i Stockholm. Gjorde du? Ja, jag var ansvarig för djuren där. Mm. Nej, du var inte ansvarig för djuren. Nej, inte huvudansvarig för djuren.
stranden. Nej. Vad var du ansvarig för om vi bara får gå till djupet med det här? Jag hade ingen hiring and firing power. Nej, du var inte Jonas Wahlströms högra hand. Nej, jag satt ju inte och filade på budgeten. Nej, det gjorde du inte. Nej. Vad filade du på? Vad sa du? Medan du tänker. Ja. Jag sa, vad filade du på? Jag filade inte så mycket, utan jag plockade mest apskit från 7 till 10 på morgonen. Då är jag med. Och sen så stod jag i en bur och så åt folk att sluta kladda på djuren. Mm. Mm. Det är ett viktigt jobb faktiskt. Varför stod du i en bur? Därför att de har en så jättestor bur där man liksom kan lemurerna. Gå in. Och det hänger lemurer och agutor, dödskalle apor och papegojor av de allra. Men då får man inte springa och försöka ta fast dem. Nu får man inte röra dem. Och då var du den som sa nej. Och då sa jag, aja, baja. Ja. Men liksom, du står ju mitt bland dem. Mata inte djuren. Nej. För att turister matar ju djur med vad de än hittar. Ja. Glass, nu kör vi. Nej, men såhär, vad heter det? Flörtkulor heter det. Har de det med sig turisterna? Ja, det vet inte fan vad de har varit tidigare. Nej. Men de har fickorna fulla med flott. Som de prompt ska ge till lemurerna. Jag tror att de har så här lurat i folk utomlands att vi gör vad som helst för flörtkulor. Och så är matmiddag och säger, men där i alla fall så fanns det liksom papegojor, eller aror då, som jag kallar dem. Och där fanns den största och finaste aran, det var hyacintaran. Den var gigantisk, jättevacker, lila fjäderskrud. Och den var så fin, så den var den enda som fick paranöt. Mm. Alla andra fick bara valnöt. Jag vet inte vad paranöt är. Så. Det är en ganska stor nöt. En stor nöt. När man köper den så brukar de väl oftast också ha lite skal kvar. Och de finns inte saltade, utan de är alltid såhär naturell. Just det. Ja. Jag tycker faktiskt att de är goda. Men jag är intresserad av vem det var som hade bestämt att den där hyacint... Skulle få det? Ja. Det var den med budgetansvar. Var det? Vad heter han? Vad sa jag nyss? Jonas. Jonas. Ja. Det var han som hade bestämt det. Ja, bara para till hyacintara. Det låter ju som... Jag kan berätta om babianerna. Snyggt, Martina! Dra en låt så berättar jag en anekdot you om babianer. You bet, baby. You're in charge now. When